Denna sten vittnar om en tragedi natten till den 27 januari 1914, en våldsam ältsvårda i en hos lantbrukaren Martin Svensson i Skintaby cirka fem kilometer från Harplinge. I branden omkom hustrun Alvida Berggren och hennes fyra minderåriga barn Arthur, Olga, Alice och Bertil. Maken Alfred och en sex månader gammal dotter överlevde katastrofen. Alvida och Alfred hade varit gifta i cirka åtta år. I huset bodde även två andra familjer, men dessa klarade sig. Denna tragiska händelse bidrog starkt till att man den 28 oktober samma år, 1914 bildade det som kom att bli Harplinge Frivilliga Brandkår. Stationen har varit bemannad med krafter från bygden under alla år. Från början bestod kåren av ett antal frivilliga för att sedan bli en deltidsbrandkår med ett antal man i skor dygnet runt. Verksamheten har med tiden förändrats, från brandvärn till en modern räddningstjänst där stationen larmas ut i nödsituationer, brand, översvämningar, stormskador, trafikolyckor och ren akutsjukvård i väntan på ambulans.